Ja, hej och välkomna till Konsulter till kaffet, där vi sitter runt det digitala kaffebordet och pratar om vårt arbete som konsulter vid Statens konstråd. Den här gången ska vi prata om när det går fel. Vad händer då? Vad gör man? Hur löser man en konflikt? Eller behöver det vara en konflikt egentligen? Och vi som sitter här på Zoom dessutom, runt om i landet spridda geografiskt är jag, Marie Bondesson. Jag bor i Göteborg. Och det är jag, Magnus Mattsson. Jag sitter i Stockholm. Och jag, Åsa Bergdahl, sitter i Boden. Och Hanna Stale, jag befinner mig i Katrineholm där jag bor. Och Claes Hellerstrand, jag sitter hemma i Enköping. Vi har ju pratat om när det går bra, men det kan ju också gå fel. Och då är det ju lite intressant att få en liten inblick i hur du hanterar något som du upplever som att det blir en konflikt. Antingen vid presentationen, när konsten möter samrådsgruppen, eller när du har hängt upp konsten och plötsligt uppstår det någon typ av provokation som du måste hantera. Hur gör du då? Det beror så väldigt mycket på vilken typ av konflikt. Är det verket i sig som bara är fult? Eller är det att man reagerar känslomässigt på något sätt? Steget är ju att reda ut vad är det för argument för det här motståndet. Det är ju jätteviktigt. Alla kan inte bli nöjda över allting. Så är det bara. Men förhoppningsvis så finns det verk som... något verk som alla kan uppskatta, att alla tycker olika så att säga. Men sen är det ju just det där då att det tangerar någon persons gränser för vad som är okej eller inte. Och det beror ju också på så olika saker. Jag tänker att den här referensgruppen som vi alltid jobbar med på en myndighet, som ska liksom bestå av personer som representerar lite olika delar, de ska ju ha ett mandat för att ta beslut om den här konstkollektionen ska få komma till deras myndighet eller inte. Och det är så otroligt viktigt att de har mandat, det vill säga att övriga, att de har fått ett beslut på att det är de som ska göra det här för myndighetens räkning. Liksom. Och att det inte handlar om personlig smak, utan att de försöker styra det. Och oftast när det har blivit konflikt, då är det någonting som har blivit fel där. Att de inte riktigt har mandat. Att det kommer in andra och liksom inte godkänner det de har jobbat med, så att säga. Känner ni igen det övriga? Ja. Men det kan ju också vara olika. Jag vet, jag hade någon samrådsgrupp där de hade väldigt högt i tak och i princip sa så här: ge oss något nu då. Hit me, lite den, och de fick lite konst med lite tryck just där. Men sen när det väl placerats, godkänt så placerats, då blir det ju problem när övriga medarbetare på myndigheten ska då leva med den här konsten, så att säga. Så då fick vi ha mycket diskussion och författa brev och texter och förklara. Och sen slutade det ändå med att vi flyttade konstverken. Men där är ju den här friktionen av att ha dialogen jätteviktig. Även om det resulterar i att det inte blir någon konst. För att det handlar ju också om att man ska förstå just lite varför det är. Sen finns det andra aspekter som jag tycker är intressant med konst som är lite svår att ta emot för myndigheter. Och det är ju att ibland är det just bara för att det är en förändring. Man kanske har flyttat med myndigheten, det är mycket förändring och sånt där. Och då blir det just som ni pratade om, att det kanske är konsten som får liksom stå till svars för att allt är lite jobbigt. Och då kan det ju bara vara att man på precis samma sätt får vara lite långsam och trög och låta det få landa lite grann. Och sen kan man, så man kan säga att ja, men vi kan väl titta på det här om ett halvår. När det har fått landa lite grann. Om frågan fortfarande är kvar då och problem, då ska vi verkligen ta tag i det. Och då brukar det inte vara något problem, för då har man liksom lärt känna konstverket. Så att det finns massa sånt. Eller att man gör en liten omplacering för att det är någon som personligen blir väldigt berörd av att ha
just det konstverket utanför sitt rum för att det blir något där, då kanske man får göra någon liten rockad. Så att det gäller ju att vara lyhörd och samtidigt lite försvara konsten, så att säga. Mm. Jag kan ta ett exempel på hur, när det kunde gå fel. Jag hade haft samtalet med den här samrådsgruppen och vi var överens om att placera det här verket där hos dem i deras matsal. Sen så när allt var hängt och klart så blev jag uppringd och det sades att det var ett arbetsmiljöproblem och att det här går inte och att personalen kan inte äta bredvid det här verket. Och att man fick obscena associationer till verket som ju egentligen var då ett abstrakt verk. Då sa jag så här till dem att vi kan absolut ta bort det här verket. Ni är inte alls tvungna att ha det här verket hos er om ni inte vill ha det. Men jag skulle först vilja hålla en visning om verket, om konsten i allmänhet. Och så gjorde vi. Så efter en månad så kom jag dit igen och jag berättade lite om konst för hela liksom personalen, där det var väldigt många som hade kommit också. Just om det här subjektiva i konsten och alltihopa det där som vi hade pratat om i samrådsgruppen men som inte de andra hade bekantat sig med. Och då så tittade vi på verken och det började lossna mer och mer liksom att de började prata också och vara med i den dialogen. Och då blev det så himla tydligt att man inte tycker lika om konsten, vilket ju då de som hade gått i taket över konsten hade tänkt. De hade tänkt att andra reagerar som vi gör, men så var det ju inte alls. Utan då kunde ju den här personalen, andra personalen, ge så himla många exempel på hur de tolkade verket. Vilket byggde på och berikade det här verket med många öppningar in. Och till slut så mjuknade de här personerna upp och kände att nej, men det kanske inte är så tokigt ändå. Och de tänkte att nej, men varför var det tvunget att ha den här färgen som gav sådana associationer? Varför kunde den inte vara blå? Då kunde vi också prata om det där att då kanske det hade blivit bara för mycket dekoration och inte uppstått det här liksom skavet och tankeverksamheten kring det heller. Och sen så fick de ju, efter den där visningen som till slut blev väldigt trevlig och skojig och skämtsam, så fick de betänketid på några veckor och så bad jag att de skulle ringa upp mig och tala om vilket beslut de skulle ta om vi skulle få tillbaks verket. Men då ville de ju behålla det. Och det var ju också många som sa på arbetsplatsen att det här var den roligaste perioden de hade haft, för att de hade haft så mycket samtal utanför det vanliga. Mm. Och vi bäddar ju alltid så gott det går för konsten. Mm. Men det är ju, allt styr man inte riktigt över, och det är ju framförallt det här hur ser maktstrukturerna ut då? Hur mycket informell makt finns det på myndigheter som liksom blandar sig i det där. För att det är ju viktigt att det är förankrat och att det kommer fram och att alla de här synpunkterna kommer upp på bordet också så att vi kan prata om dem. Mm. Och då är det där förtroendet som vi pratade om tidigare viktigt att man har etablerat. Det är intressant det där. Jag hade faktiskt en myndighet där också hade det problemet, men där de egentligen på sätt och vis självlöste det. Och det, jag kommer att tänka på det när du pratar om maktstrukturerna, för där blev det liksom någon slags omvänd maktstruktur, för att då var det ju, det var rätt så många verk som hade mycket och det var rätt så hårda i den här kollektionen som jag hängde. Och samrådsgruppen hade ju, de var helt med på det här, så att det var inga problem. Men när vi väl placerar ut den då kommer ju reaktionerna, och särskilt då av personer som var rätt så högt upp i hierarkin också. Inte på direktörsnivå men strax där under, någonstans stor myndighet. Och det var lite kämpigt där då, för att det var ju mycket liksom
personer som var vana att bestämma som var mot vissa verk. Men sen hade de en egen, ett eget forum på myndigheten för intern kommunikation. Ja, men som någon liten blogg eller vad man ska säga, där de postade olika. Och så var det en person som jobbade rätt så lågt i hierarkin då på den här myndigheten som postade att, men det är väl skitbra. Det är jättebra att det berör det här verket och det ska vi väl klara av. Lite så. Och då vände hela myndigheten och tyckte att ja, nej, men det är ju egentligen inte så farligt. Det är inte på liv och död. Det är ju konst och det är ju till för att vi ska liksom reagera och så här. Och sen dess var det helt okej. Så det kan vara en person som vänder en hel grupp? Ja, oavsett var man är i hierarkin faktiskt då. Eller kanske inte då. Kanske måste vara högt eller lågt, jag vet inte. Ja. Vad är hängbarhet? Hängbarheten som vi går efter, det är väl just verkshöjd. Det är möjligheten att få de här verken att klinga tillsammans med andra. En kommunicerbarhet är jättesvårt att sätta fingret på. Ja, men det finns väl också någon nivå på om det överhuvudtaget uttrycksmässigt går att placera på myndighet. Vad innebär det som du säger nu, Magnus? Om, nej, men om man direkt vid, vad ska man säga, man står inför en möjlighet att köpa in ett konstverk och man ser att nej, det här är ju för problematiskt, det här kommer jag aldrig kunna placera ut på myndighet. Där någonstans får man ju ha någon slags filter eller gräns. Så att det kan ju vara jätteintressant konsthistoriskt att köpa in det, men det är ju så sorgligt om dess liksom livstid ska ske i ett lager på konstrådet och aldrig få visas publikt. Så där är det ju jättedumt om vi köper in för svåra verk också som inte går att placera ut. Det kan ju både vara att det är en installation med 318 bitar. Och nu ringer det här. 318 bitar som man aldrig kommer hitta ytan för, eller ett verk som är så svårt att alla som jobbar på myndigheten vill gå hem och gråta varje dag. Så att det handlar liksom om att hitta en nivå där helt enkelt. Så det är väl en del av hängbarheten. Hängbarhet är ju inte lätt placerat. För det innebär inte att det är profillösa verk eller att de är lite platta i innehållet eller försiktiga. Utan det är klangen i dem och möjligheten att, ja, som Magnus säger, 318 bitar som ska fram och tillbaka på myndigheter, så är det lätt hänt att två bitar försvinner under decenniernas gång. Men det är mer hanteringsmässigt egentligen, att vissa verk kan vara svåra att hantera också utan att de förstörs. Ja, precis. Men jag tänker att det ska vara verk som man letar ju efter verk som kan tala med de här miljöerna, med de här, så det har man ju, det har ju liksom, som konsult har vi ju det liksom i ryggmärgen på något sätt, att man vet vart, inte, det är inte kanske så att man köper in till en specifik myndighet alla gånger, utan det kan ju vara liksom, men ändå att man har en, man vet vilka verk som är mest användbara, och sen finns det ju då kanske inte så många verk, men alla verk är inte lika användbara kan man säga, för att vi har ju så skilda miljöer. Vi hänger ju inte samma typ av verk kanske på ett fängelse som på en högskola. Man har liksom ett annat svängrum där och man pratar till andra grupper och i andra situationer i livet. För vi kan ju alla hamna i fängelse eller gå på högskola så att säga. Men det är olika situationer och det är de vi har med oss hela tiden när vi väljer verk. Men jag vill också flika in att det är ju också att utmana sig själv, kollegorna, konstrådet, samtiden, myndigheterna, och köpa in verk som är knöliga, som skaver, som kan ge upphov till, ja, att vara snackisar eller överhuvudtaget skapa lite oreda. Och sen kan man ju ha de verken. Jag har verk som jag har köpt in 2 eller 3 år och vänta på det ultimata tillfället, myndigheten, sammanhanget, och så får man en placering på det där verket som bråkar med en. För det är ju superviktigt att vi gör de inköpen.
det är A och O liksom, att vi tar de diskussionerna, samtalen och de möjligheterna som det ger. Mm. Vad kan det ge dig att jobba som konstkonsult? Om ni skulle vilja säga någonting om det där, var och en, vore lite intressant. Ja, det beror ju på, nu tar jag den bollen då, men, ja. Men det beror ju på från vilka håll man tittar på det, men vi berörde ju tidigare att jag tycker att det är så himla fint uppdrag liksom, att vi placerar konst på kontor, att man liksom jobbar med att aktivt försöka kultivera sådana här platser. Det är väldigt vackert och väldigt värt att bara vilja jobba med det här därför. Men sen tycker jag att det är så intressant och att liksom, det är som en så här utökad samhällskunskapskvarsittning från skolan. Hur man liksom åker runt bland alla de här olika myndigheterna och lär sig vad som finns och hur stort det är. Alltså vissa myndigheter trodde man ju inte ens fanns. Liksom, för att, jaha, finns det en myndighet för det? Och det ja. Mm. Det är som att det aldrig tar slut heller. Trots att jag jobbar väldigt länge med det här nu så dyker det upp nya myndigheter och vissa myndigheter man känner till som aldrig söker om konst också. Så att det finns ju massa olika och det är otroligt intressant. Mm. Mm. Jag håller med där till fullo. Dels är det ju det här att hitta konsten, låta den tala, att låta verken prata med varann, att får den att funka med de människor som arbetar på den här platsen. Kanske det finns någon liten frälsare igen att låta en del människor möta ny konst. Att ha det här samtalet både med verken och med personalen och med rummen. Och sen också det här fantastiska att ha på förmånen att åka runt till alla de här olika myndigheterna som finns. Alltså det är ju en bredd som är makalös som vi vistas i, som vi träffar folk, som vi ser lokalerna oss. Förstår hur de jobbar oavsett om det handlar om rikets säkerhet eller det handlar om brott och straff och kriminalvård och vård eller om det handlar om mer myndigheter som jobbar med humaniora eller kartritning eller you name it. Arbetsförmedlingar, UD. Det är så stort. Ja, men och lite som du nämnde, de där tillfällena när man faktiskt når fram på något sätt. Det blir den här kommunikationen, det är ju häftigt. Mm. Det är gött. Det känns i hjärtat. Mm. Ja, för mig, jag tycker också, för mig är det liksom det här spännande att plocka ut konsten ur sin rena kontext liksom, där den inte behöver förhålla sig till någonting, och plocka in den i samhällsmiljöer som där den faktiskt behöver förhålla sig, och det intressanta mötet och det som ni har sagt, alla de här samtalen mellan mig och ett verk, mellan verk och verk, mellan verk och människor runt omkring, det tycker jag ger mig jättemycket. Jag lär mig jättemycket hela tiden av det. Nya saker, det är ju liksom hela tiden nya situationer. Ingen är den andra lik. Men sen är det roligt när man får komma tillbaka. Om man är ute och gör en hängning och så kommer man tillbaka och håller en visning ett år eller ett halvår senare. Och då får man få höra de samtal, de historierna och de mötena som verken gör av sig självt varje dag. Och det är ju, det tycker jag är väldigt givande när man för höra hur det faktiskt gör skillnad att man hänger ut konst. Sen som privatperson, men det är ju också en väldigt rolig uppgift i att man får ju se väldigt många platser som jag kanske inte skulle ha åkt till eller haft kommit in på annars. Alltså både i olika institutioner och verk, men också rent geografiskt, i och med att Det finns ju statliga verk och myndigheter i hela landet, så man får ju också göra sådana, man får ju som Magnus sa, man får ju verkligen en uppborstning av sina mellanstadiekunskaper. Ja, man läser något om Sverige. Ja, och så sen får man säga, så det är ju alltid kul om man kommer till något samhälle som man inte har, så även om
personliga eller privata kopplingar till som man kanske inte skulle hamna i annars. Och så är man där 4 dagar och håller på med en hängning. Mm. Så det lär man sig också massa saker. Vi ska väl tillägga att i det här jobbet så ingår det oerhört mycket resor och en hel del hotellnätter. Mm. Mm. Men sen är det ju intressant hur ett verk som kanske inte betyder så himla mycket i vår samling eller i kanske konsthistorien alltid heller verkligen kan betyda jättemycket och få mycket mer betydelse och beröra mycket på en plats som en myndighet också. Kan liksom bli en snackis eller något som verkligen drar igång diskussioner i sin enkelhet. Intressant Magnus, har du något bra exempel på det för avslutningsvis? Vi har 1 minut kvar. Jag tycker det händer ofta, just nu kan jag inte dra några exempel när du pressar mig här, va? Men... Nej, okej, jag ska inte pressa. Men att, ja, det där var väl inte så mycket, men det blir verkligen direkta reaktioner på något. Och jag vet inte vad det beror på, om det är att det får den platsen eller om det kan vara att det bara är konst som möts på en myndighet. Och det kanske finns en ovana och de måste ta tag i det liksom. Nu är det less than a minute kvar här. Jag kanske ska avsluta lite med att säga att jag var jättekul att prata med er, alla kollegor, vid kaffet. Och vi ses nästa avsnitt. Ja, så är det nu. Ja. Hej då! Hej då!